Tack, fru talman. Vi debatterar nu betänkandet Regelförenklingar inom ekonomisk familjepolitik och jag vill börja med att yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation. Som vi tidigare nämnt så ställer vi oss positiva till betänkandet i stort och välkomnar de regelförenklingar som nu till stor sannolikhet kommer att träda i kraft per den 1 januari 2019. Till att börja med kan jag kort nämna att i den föreslagna lagtexten gällande tillfällig föräldrapenning vid deltagande i kurs för att lära sig att vårda barnet blir formuleringen flera föräldrar lite svårtolkad. Vad som åsyftas är förklaringen i att inkludera personkretsen som kan likställas med en förälder. Vi motsäger oss inte att även dessa personer kan behöva delta i kurs för att lära sig att vårda barnet. Men vi menar dock att uttrycket flera föräldrar blir lite otydligt. Vi föreslår istället att för benämningen flera föräldrar att vi istället gör en ändring till båda föräldrar samt personer som kan likställas med en förälder för samma barn och tid om det deltar i en kurs som ordnas av en sjukvårdshuvudman för att lära sig att vårda barnet. Fru talman, det är ett förslag som ger båda föräldrarna en ökad möjlighet att delta tillsammans hos mödravården är positivt och vi välkomnar det initiativet. Den förra regeringen föreslår däremot att förslaget ska gälla först 60 dagar innan beräknad förlossning, alltså med andra ord i slutet av graviditeten, och här är vi inte riktigt överens. Sverigedemokraterna har länge drivit frågan om att även pappan ska få ersättning för att delta vid besök hos mödravården. Vi menar att båda föräldrarna ska ges förutsättningar till ökad delaktighet i att följa graviditetens utveckling så snart den är bekräftad och besök hos mödravården inleds. Två viktiga ultraljud som äger rum tidigt i graviditeten. Dessa är inte alltid förenat med endast positiva besked. Vid dessa tillfällen anser vi det extra viktigt för oss att båda föräldrarna kan vara där och ta del av den information som ges. Det är också oftast här som graviditeten och det väntade barnet eller barnen blir verkligt i någon mening. Fru talman, den förra regeringen framhåller också som skäl till förslaget att samhällets stöd bör organiseras så att förutsättningarna för ett jämställt föräldraskap är goda och att tidigt signalera till medborgarna om det delade ansvaret som det innebär att bli förälder, och vilket är helt rätt. Men att då föreslå att pappan inte behöver introduceras förrän de 60 sista dagarna blir ju egentligen ett märkligt förslag från en feministisk regering. Man menar alltså att föräldrarna inte gemensamt ska ge stöd att besöka mödravården, varken under första eller andra delen av graviditeten, då de båda viktiga ultraljuden görs. Utan det ska endast ske i slutet av graviditeten. Man har även med i sin beräkning att flera föräldrar inte kommer att nyttja det liggande förslaget eller den möjligheten. Och vi vet av erfarenhet att blivande föräldrar helst väljer att spara sina föräldradagar i så stor utsträckning som möjligt för att istället kunna nyttja dem tillsammans med det nyfödda barnet eller barnen. Här menar vi att man har landat fel och att det till stor del blir ett slag i luften. Fru talman, har man som vi sverigedemokrater för avsikt att föräldrar tillsammans ska kunna delta på mödravården är det viktigt att det görs fullt ut. För att det ska ske och eventuellt inte påverka familjers ekonomi vill vi helt enkelt ge föräldrar rätt att söka en ny form av tillfällig föräldrapenning från graviditetens start. För att ytterligare befästa möjligheten för föräldrarna menar vi att redan från den dag då graviditeten är bekräftad ska föräldrarna ges en lagstadgad rätt att få ledigt från sitt arbete för besök hos mödravården. I de flesta fall är arbetsgivaren och den blivande föräldern överens om ledighet, men det är dock inte alltid som det ser så ut. Vi är här samtidigt medvetna om att en viss bemanningssvårighet kan komma att uppstå på arbetsmarknaden, men vi bedömer inte den som så stor, då det oftast rör sig om kortare och ett begränsat antal besök hos mödravården.
Men vi framhåller ändå att det är rimligt bör ges rätt förutsättningar för föräldrarna att själv avgöra om man vill delta i mödravården eller ej. Vi föreslår utifrån denna övertygelse att riksdagen anammar våra tillägg om att besök hos mödravården ska gälla från graviditetens start tillsammans med den lagstadgade tillsammans med den tillfälliga föräldrapenningen och den lagstadgade rätten till ledighet från arbete. Tack.